Hejsa allihopa, Luke är tillbaka igen med roadtrip igen. Och som vanligt har jag med mig Mostar igen, och nu på lite närmare håll för att inte den här saken skulle synas här. Nej. Ja, berätta vad vi var nu precis på. Nu var vi precis på Coop i Alvesta för att kolla om vi inte kan hitta Kassis Nocco. Men det verkar inte finnas någonstans. Men det verkar vara svårt. Jättesvårt. Vi hittade två andra. Ja. För ett bra pris, men för 32. Ja. Men inte den vi letar efter. Nej, men det svarta vinbär var det väl den. Ja. I vanliga fall. Ja. Precis. Oj. Och så valde vi en annan väg här. Ja. Över Jämla gamla Växjövägen hem här. Ja. Och ja. Godis. Här. Påsk. Nice. Very nice, fågelbajs. Vad säger jag? Jag tror Johan sa det i en video förra året när vi var vid stranden. Ja, det gjorde jag. Ja. Just det. Det blir mörkt. Ja. Fast klockan är ju faktiskt 8. Ja. Har vi aldrig filmat? Nej, det har vi nog inte. Det var jättelänge sedan jag körde den här vägen. Ja. Det var verkligen länge sedan. Så lite spännande så. Ja, och backspeglar är bra att ha. Ja. Och ratt. Som vi har sagt tidigare. Oj, nu syns du inte knappast i mörkret. Det inte det. Och bak. Och så ser man knappast inte. Nej, det oj, oj, oj. Kanske bäst framåt. Ja, och nu klockan 8. På kvällen. Mm. Och just nu har jag märkt det här. Det går ju upp och ner här nu med skärmen igen. Ja, när man filmar. Ja, inte annars. Nej. Inte i vanliga fall. Precis. Ja. Om du får köra högst i 80. Ja, exakt. Yep. Just det, älg. Nej, det är inte en sån här viltstängsel, utan de kan springa rakt ut. Ja, just det. Så man får vara lite försiktig. Ja, just det. Så måste säga att man ska vara försiktig i trafiken. Mm. Och vi har varit hemma hos morfar till våfla. Ja, just det. Det var ju väldigt gott idag. Och då kan man våffla, vi våfflade våra hår också. Mm. Nej. Ja, det är våffelgörande. Ja, just det. Nej. Undrar hur varmt det är till våffla igen. Svinvarmt. Det bränner det rätt bra, tror jag. Ja, undrar hur våfflorna känner som är där i. Hur varmt det är. Känner de inte så mycket? Nej. Precis. Ja. Just det, jag frågar. Vad tycker du om att köra bil? Det tycker jag är rätt trevligt faktiskt. Ja, men det är ju bra. Om man har en helljus eller? Jäklar. Det får man inte ha nu i mörker. Nej, men när man möter en bil så måste man ju slå av helljusen. Så det gjorde den bilen nu. Ja. Så alltså bländar det mig så det är svårt att just det. Det börjar bli svårt nu med andra natturen nästan. Ja. Gjorde det förra året också. Då sa du lite välmodigt. Eller någonting vad det nu hette. Vad sa du? Välmodigt. Så att det är bara att året tog slut. Ja, välmodigt. Ja, just det. Kändes det? Ja. Det... Inte nu. Nej, nu är det... känns det ju bättre än det vår. Ja. Komma. Och lite varmt och fint. Oj, naturen. Ja, jag tror vi är nöjda för den här roadtrippen. Ska vi lyssna på lite musik nu? Och jag har ju fortsatt. Jag har ju fortfarande påsklov. Men det har ju inte du. Nej, jag ska jobba imorgon. Ja, du får väl ingen påsklov med? Ja, lite led får jag. Men inte som du riktigt på. Nej, ja. Ja, men vi hörs nästa video och ser vi gillar. Det gör vi, kommentera. Prenumerera, se på ringklockan. Och dela. Och vi måste, de får lycka oss till. Och se om vi kan hitta Cassis Nocco. Mm. En annan dag. Vi letar på. Ja, det gör vi. Ha det bra. God kväll. Hej då.